Då fördjupar vi oss lite om de rättsliga påföljderna vid brottmål och tittar på mer detalj på hur de kan se ut, men också mer på den så kallade straffskalan. Och så kommer vi till lite alternativ till fängelse som påföljd. Vi börjar med böter. Böter är en påföljd som kan utdömas antingen som penningböter, alltså att domstol utdömer ett visst belopp som ska betalas, eller som dagsböter som domstolen då utdömer ett antal dagsböter som då multipliceras med den dömdes dagsinkomst. Så att en höginkomsttagare betalar i kronor och öre räknat mer än en låginkomsttagare vid dagsböter. Om vi tittar på böter och dess plats i straffskalan så hittar vi ju böter som påföljd bland de lindrigare påföljderna på straffskalan. Om vi tittar vidare då på nästa sådana påföljd som är fängelse på kriminalvårdsanstalt så ser vi att fängelsetiden som kortast kan utdömas till 14 dagar, som längst tidsbestämt till 18 år, alltså att domstol säger att det här ska vara 18 års fängelse, eller som livstid, som då alltså inte per automatik betyder att man sitter i fängelse resten av sitt liv, utan det är att man säger inte från början, domstol säger inte från början hur lång tid det här ska vara, utan tiden bestäms senare, vid ett senare tillfälle, när den dömde har ansökt om att få sitt straff tidsbestämt och domstol har gjort en ny prövning av det här då. Så vi ser att vi rör oss på straffskalan från lindrigast, alltså böter, upp till livstidsfängelse som den strängaste påföljden. Så finns det någonting som kallas för villkorlig frigivning som är viktigt inom svensk kriminalvård. Och det har att göra med att när strafftiden överstiger 3 månader så kan den dömde släppas tidigare än vad som från början är utdömt. Alltså om den dömde sköter sig väl så kan den då släppas från fängelse efter 2/3 av strafftiden. Och då blir man så övervakad så att man inte begår nya brott, och begår man nya brott så återkallas eller förverkas den här villkorliga frigivningen och man får fortsätta att avtjäna den första påföljden också. Så fängelse, det är alltså det strängaste på den svenska straffskalan. Och det kan ju vara så att man inte känner att fängelse är en lämplig påföljd, utan man vill hitta alternativ till fängelsedomen. Och då har domstol att ta ställning till om villkorlig dom istället ska utdömas som ett sådant alternativ. Och en villkorlig dom, det är en slags prövotid som man ger den dömde på 2 år. Man säger att om du inte begår något nytt brott under den här tiden så är då är det okej, då slipper du fängelse. Men om du begår något mer brott, fortsätter med brottslig verksamhet under den här prövotiden, så omvandlas den här domen, villkorliga domen, till en fängelsedom. Ett annat alternativ är skyddstillsyn och då ger man en prövotid på 3 år. Och under de första 2 åren så är man övervakad så att man inte begår några nya brott. Elektronisk övervakning kan också utdömas. En fotboja får man på sig som dömd som begränsar ens rörlighet. Eller det gör den ju inte. Man är ju fysiskt möjligt att röra sig hur man vill, men man får vissa begränsningar som man måste hålla sig inom. Och kommer man utanför detta så får alltså kriminalvården reda på detta.
Och om man då inte sköter sig så kan det här ju då åter omvandlas till en fängelsedom. Det här kan då utdömas när strafftiden är högst 6 månader. Sen finns det någonting som heter särskild vård. För ungdomar så gäller då vård enligt socialtjänstlagen. För psykiskt sjuka så gäller rättspsykiatrisk vård. Ungdomar som är under 15 år kan inte dömas för brott. Det är då inte ett ärende för kriminalvården utan för sociala myndigheter att ta hand om detta. Ungdomar mellan 15 och 18 år döms oftare till mildare straff än äldre personer. Ska vi se, här finns en till. Särskilda skäl krävs för att döma någon under 21 till fängelse. Härom är det just nu, år 2013, när jag spelar in detta, lite omtvistat hur det kommer bli framöver. Vissa politiska läger vill skärpa upp den här bestämmelsen så att unga inte ska få en straffrabatt på det här sättet, som man säger, att slippa fängelsedomar för att man är unga helt enkelt. Exakt vad som kommer hända här eller exakt hur de olika förslagen går vet jag faktiskt inte, utan det får väl framtiden utvisa. Men just nu ser det faktiskt ut så här i alla fall som ni har framför er.